Hur läggs av för Sampe och välkomna ska ni vara till en ny liten CSGO Overwatch 4 idag. Så ja, idag har jag tänkt att spectata en grabb på Dust 2. Vi är redan inne, det startar väldigt snabbt här. Så ja, det ska bli riktigt nice. Nu ska jag bara se här om jag hittar min muspeka och sådär. Så ja, vi spekar en grabb på Dust 2 helt enkelt. Och vi ska se om han fuskar inte, eller hon kan det vara också. Så ja, ni får gärna på oss och lämna like om ni vill se mer av den här serien. Så kör vi väl igång bara. Nu vill jag ha X-ray på. Varför är inte det igång? Okej, det är väl inte funka. Skitsamma, vi kör utan X-ray. Och varför försvinner med spekan? Okej, så Dust 2 är ju, det är liksom den banan ni är känd för att liksom, att det ska vara mycket fusk och grejer. Så det är bara, vi ska kolla. Jag tror inte det har varit någon video, jag tror jag såg det förra videon också, det har varit någon så här grov fuskare. Jag tror inte det var. Det är alltid så här bara att det är, att han kanske fuskar eller inte. Ja, det är hon då. Så ja, vi får väl avgöra det, kolla. Hittills tycker inte jag han har gjort något konstigt direkt. Så det är väl bara att, ja, alltså det vore ändå nice om man, ifall det var någon så här grov fuskare. Okej, där klickar han i HS på en gång. Nu gör han, okej, huvudet där också. Ska vi se hur många huvud han kan få. Nu är det en grabb kvar. Där dog han. Konstigt nog. Okej, vi kollar. Kolla vidare. Är någon i mid? Nej, det är en. Jo, det är en grabb i mid. Han kan inte plocka en smoke, va? Ska vi se det. Där såg jag en grabb. Oh. Okej, alltså jag vet inte fan vad jag ska tro med den här grabben, alltså. Som vanligt. Allt han har typ suttit tror jag är HS. Jag är inte helt hundra. Oh, okej, nu ska jag ta slow motion. Det är en grabb. Han vet förmodligen att det är en grabb längst bak. Om man får den i huvudet om borde han göra fusk. Han kan ju vara duktig bara. Okej, vänta. Okej, nu kommer han pika. Får han i huvudet? Får han i huvudet? Åh, fusk! Det där är så fusk. Det där är så fusk, alltså. Och nu fucking här mus. Ja, vi ser. Han har aimlock eller någonting. Jag tror inte han har wallhack, för när han gick på shorten så såg, då var det kille bakom han. Jag kanske inte ville spela för obvious liksom, men okej, fast han spelar ändå lite too risky, alltså. Okej, han har fusk. Alltså det känns ändå bra på något sätt att vi liksom sätter dit någon. Men jag har fått väldigt många så här typ så här, thank you for your bla bla bla. Du fick en vaktbanad. Ja, ni ser han. Ja, alltså det är så klart. Ska vi kolla hans stats då? Okej, han går 18-6. Ja, det är, han går ett där då, ganska överlägset, men det är inte det jag kollar på egentligen. Om det inte är så här jätte så skillnad. Man ser det, han har inga skins. Eller jo, han har ju en frontside mystery, fan. Men jag förstår inte varför han fuskar. Där blev han dödad. Alltså han kan inte döda alla hela tiden. Så han spelar väldigt dåligt med det här fusket, skulle jag säga. Man vet ju att det kommer vara någon. Det kommer ju vara någon som kommer overwatcha honom. Så det känns ju bara, jag förstår inte grejen att fuska liksom. Ja. Ska vi se ifall han gör något annat kul. Okej, de verkar inte gå för det, eller? Nej. Där tog det slut. Ja. Då är det bara att kryssa i här ifall han fuskar eller inte. Okej, som någon aning så kraschar min recording. Men jag är tillbaka. Så, han fuskar tror jag. Och jag minns en gång när jag kryssade att en kille fuska. Och då kryssade ni bara, du kan inte kryssa att han griefar och bla bla, det gör han ju inte. Men eftersom han ändå fuskar så kommer han kommer ju bli bannad. Det är inget kanske eller nej. Han kommer ju bli bannad. Och då kan vi lika gärna kryssa allting, tycker jag. Så ja. Hej då med han. Det var allt för den här videon. Ja.
kommentera gärna vad ni tycker. Alltså, det, alltså för mig så är det solklart. Det är inget tvek alls. Jag är liksom 99,9% på att alls säkert att det ska. Ni kan kommentera vad ni tycker. Men jag tror nog att ni tycker som mig. Ja, om tyckte vi det var bra, glöm inte att lämna like. Följ med om ni är nya. Så syns vi i nästa video. Ha det bra och hejdå.